Idag känner jag att det kommer bli så här mysprat. Det kommer bli så här lugn och comforting nivå. Jag känner att jag har väl lite behov av så här, att samtalet idag blir en mjuk kram. Typ den viben känner jag idag. Det tycker jag också faktiskt. Även om vi kanske ska prata om ett ämne som kan vara, alltså för oss då, känsligt liksom. Eller lite kanske jobbigt. Men så känns det ändå som att så här, jag vet inte, jag håller med. Det känns ändå lite så här, ja men lite mysigt typ. Även fast man har lite den grejer viben. som Det är ändå så här, det var första advent och det är lite, jag tror att det kommer bli ett mysigt avsnitt i alla fall. Hur mår du? Ja, men jag mår i övrigt bra. Jag har ju då den här jättesmärtan i min rygg. Som är mitt största problem. Just nu så är det ett sånt stort fokus på den smärtan så att jag har lite svårt att koncentrera mig och sova och sådana grejer. Men det kommer bli bättre. Det går alltid i vad säger man? Ja, men cyklar så. Så det är lite tragiskt. Jag för 13 år sedan lekte Tarzan och slog sönder min rygg i ett träd. Så att jag... Gud! Så att det här är liksom en sån här... De flesta när jag säger att jag har ont i ryggen, de bara, det kommer med åldern, du är snart 30. Jag bara, nej, för jag var bara 15. Oj! Gud vad tragiskt att du, när det är en så här rolig grej som bara går åt helvete och så får man leva med det resten av livet. Nej, men jag har alltid, det här var nog den sista sån lite vilda grejen jag gjorde för att jag insåg hur illa det kunde gå, men jag har ju alltid varit sånt så här, barn, du vet, som är överallt, hopp och studs och du vet, så puckelpist och, men så att när det här hände då bara, oj, du vet, jag är dödlig lite så. Ja, exakt, jag är dödlig liksom. Det här var, jag fick efter lång utredning när de väl hade hittat problemet och såna grejer, så bara, du hade kunnat bli förlamad, det här hade kunnat bli riktigt illa liksom. Så jag bara, så idag så därför försöker jag tänka så här då när jag har ont i ryggen, då är jag ändå tacksam att jag inte är förlamad. Alltså att du kan tänka det är en bedrift i sig. Så man måste öva på det här med sitt mindset. Liksom. Det kommer vi komma tillbaka till idag. Exakt. Jag har också Hur mår du? Men det har varit en seg vecka. Det har varit en jobbig vecka både så här, privat och fysiskt. Jag har haft lite fortsatt problem med andningen och min puls och fortsätter utreda den här skiten som vet fortfarande inte riktigt vad det är, men det är bara så frustrerande att jag är så trött hela tiden. Jag vill göra så mycket men jag pallar inte, och så har det varit jobbigt mentalt också, så det har varit verkligen så här puta med läppen. Alltså så här, man känner sig lite paralyserad för att så här, och det där är väl också den här grejen med när man framförallt också har en hyperaktiv hjärna, att så här, du vill så mycket och det är så full fart och så är man så trött så att det är så här, men det det är så jäkla jobbigt, för att annars har jag i alla fall kunnat träna och få ut lite energi där, och nu har jag liksom inte min kropp pallat det, men när jag ska sova så är det som att jag kan vara hur trött som helst, men hjärnan, alltså den stänger inte av. Det är värre än vad det någonsin har varit. Typ. Alltså den bara går och går och går. Jag kan ligga vaken i timmar och försöka tänka på andningen, och du vet, man tar massa lugnande, men hjärnan, det är som att kroppen blir trött men inte hjärnan. Och det är jättejobbigt faktiskt. Alltså det där, vet du, det där är lite intressant. Jag spelade Overwatch på min stream igår. Och då fick jag en jättefin komplimang. Jag blev jätteglad för det. Det var verkligen så här, men en eloge till dig att du kan sitta och prata så lugnt och ha så mycket samtal igång när det här spelet är så kaotiskt. För det är ju verkligen kaos Overwatch. Och då började jag skratta så mycket, för jag typ bara, men det är precis som i verkliga livet. För att det är så mycket kaos i hjärnan. Det är så mycket som händer hela tiden. Så att jag är ganska van vid att trots att det rusar kunna ha ett vanligt samtal och flera samtal. Och jag tror att har man inte upplevt det, då förstår man inte det här du pratar om nu med att så här, jag ligger här och känner att kroppen är helt utmattad, men jag är så pigg i huvudet liksom, och bara ibland är det som att det fidar varandra. Desto tröttare man är, desto svårare är det att liksom fokusera på att inte låta tankarna rusa iväg. Det är liksom det kommer mer tankar av att vara trött av någon anledning, vilket låter väldigt ologiskt, men det kanske det gör. Jag tänker att också framförallt
jag tänker du sa det här också med att men man inte orkar träna. Det där går ju ihop lite grann såklart. För att när vi tränar så släpper vi på stresshormon och liksom sådana grejer. Så absolut att då kan det ju vara så att då rusar huvudet mer för att man har liksom inte fått ut den där energin egentligen. Men fortfarande, jag vet, man kan, Ja, man blir trött på det. Men ja. Jag fick precis min mens och det var en så här, nu släppte lite ångest när man börjar blöda ut skiten också, så jag tror att det natt kommer bli bättre. Det där också, usch. Jag har ju i och för sig hormonspiral. Just det. Och sen jag började använda den så tycker jag att jag har inte samma det här PMS-iga. Innan så var det verkligen så här, jag kunde känna veckan innan på mitt humör att så här, nu är det dags alltså. För att nu är allting... Ja. Alltså jag blir så arg och ledsen över allt. Och då är jag redan en känslig människa. Liksom. Ja, gud, jag vet det, men alltså det där är så speciellt med just spiral. Jag testade ju det, men jag mådde bara, alltså det var som att jag hade PMS konstant. Och de rekommenderar ju det för det ska vara så lite hormoner i och det ska vara lokala hormoner som inte ska påverka en så mycket, men det verkar ju vara väldigt olika. Ja, och jag menar det jag menar också, om det då kan påverka mig fast positivt så pass mycket, då bara... Alltså hormoner är en sån konversation för sig. Jag tycker det är så spännande hur man kan använda det som ett så botemedel för en dålig mående, men det kan också få dem att piss. Alltså hur kan det vara så olika hos olika personer? Det är jävla science. Jag förstår ingenting. Nej, alltså faktiskt, det är verkligen dock väldigt intressant. Alltså, det är typ ett sånt område. Om jag nu ska välja att bli forskare i framtiden. Ja. Snälla forska typ på det. Sånt. Så får jag förtur till all forskning. Ja, exakt. Vad vill du vara min försökskanin? Nej. Helst inte. Fast det har vi i och för sig varit så länge. Alltså de flesta, alltså om man tänker kvinnohälsa, det är ju liksom nu som man har börjat hitta grejer. Så att vi har ju varit försökskaniner tills det är jäkligt sant. Ja. Apropå kvinnohälsa, jag vet inte om det har sin plats, men vi kanske ska göra en shoutout till alla kvinnor som lyssnar om man är född mellan 99 och 94 och komma ihåg att ta gratis HPV-vaccin. Ja. Fram till årsskiftet i alla fall, va? Är det gratis? Nästa år då kommer det kosta 6 000 kronor. Ja, så passa på. Gör det. Do it. Jag har inte gjort det än, men jag tänkte göra det idag faktiskt. Jag tänkte precis samma sak. Jag bara, efter streamhjälpen så ska jag försöka boka in den där... jag vet att man kan göra drop-in också på många. Ja, men det var det jag tänkte försöka, för jag är så dålig på att planera sånt där. Alltså, jag går in när jag är på vägen. Just det. Vaccin. Ja, exakt. Ja. Och jag tänkte också på tal om kvinnor. Alltså, först så bara så här, vi nämnde det lite innan det här med tidigare avsnitt och sånt där. Jag vill först börja med att tacka för all positiv feedback. Gud vad glad man blir för alla fina ord vi har fått. Ja, jag vet ju att jag sa ju det innan, och framförallt för då förra avsnittet där vi pratade om det här med OnlyFans och de här grejerna, att jag var ju väldigt nervös inför det. Och som vi sa i avsnittet också, man blir defensiv innan man ens har fått kritik. Så här. Och jag är så glad att jag har fått liksom, vad ska jag säga, bita mig själv i baken kring det. För att det har bara varit positiv feedback. Gud vad härligt. Tillbaks. Även fast jag var rädd att nu kanske folk blir arga. Som att det är någon fara egentligen. Men, men generellt så tycker jag att det har varit väldigt mycket fina ord. Väldigt mycket också lite det här som vi pratar om med vårt syfte med podden också. Att säga, vad ska den vara till för? Och det har också varit väldigt efterfrågat att typ så här, men liksom, ni måste ju ladda upp en gång i veckan om inte mer. För att så här, jag tycker det är jättetrevligt att lyssna på er. Jag bara wow, okej, tack. Alltså, vad glad man blir. Det är väldigt roligt. Ja, det är väldigt roligt. Ja, verkligen. Så tack för det. Ja. Tack snälla för alla som har hört av sig och kommit med egna tankar också om vad vi säger. Du ville läsa upp för du hade fått en kommentar. Exakt. Jag kommer läsa innantill nu. För jag har en vän till mig som skickade ett meddelande efter att hon hade hört podden då och var liksom bara så här lite grann, hej, får jag bara dumpa av en tanke här? Och jag blev så tacksam för det, för att det var jag ska läsa så får ni förstå. Ja, jag har inte hört den så... Precis, det blir så här första gången för dig också. Då skrev hon så här då, att lyssna på andra poddavsnittet idag. Och alltså så himla bra. Tack för det första. Ja.
Förstår att det är väldigt knepigt och utsatt att prata om det i er sits, men så viktigt att det är just ni som pratar om det också. Det är ju som ett problem på så många grunder och det känns som att det som lämnar osköna kommentarer ofta inte inser sitt ansvar och sen inom parentes och inte är intresserad av att se det heller. Vilket är sant. Det pratar ju vi lite om också. Det blir som en feministisk fråga just för att kvinnor faktiskt inte ses som människor av alla. Rent krasst så fick ju inte alla kvinnor i Europa ens rösträtt förrän typ 1980-talet. Och sen inom parentes igen, förutom typ Vatikanen, men det är ju en annan grej. Kvinnor har inte räknats som människor länge och bara för att det finns skrivet att kvinnor är faktiskt också människor så finns det ju ett glapp mellan teori och praktik. Tänker lite likt med rasism och övrig sexism och allt annat sånt. Jag har tänkt ganska mycket kring OnlyFans som koncept sen det blev poppis och vars det skaver i mig. Tycker det är så knepigt på något vis för jag tycker alltid ansvaret kommer ligga hos den som köper och konsumerar. De som säljer sexuella tjänster känns inte som det som skaver utan snarare det som går hem från sitt jobb och står där med sina pengar och är beredda att betala för att titta och interagera. Tror inte de som kommer in i en Twitch-chatt och säger vad är din OnlyFans alltid inser att det känns som att de kommer in och viftar med pengar och säger jag vill se dig i ett sexuellt sammanhang nu. OnlyFans är för mig en plattform som göder sexuell konsumtion och det är det jag inte gillar riktigt tror jag. Även om det är helt fantastiskt att de som vill tjäna sina egna pengar för sånt har en plats att göra det. Men det är beteendet och branschen som stort jag inte gillar. Finns det pengar att tjäna så kommer ju folk alltid försöka utnyttja det. Och sen inom parentes igen då, oavsett tvång eller frivilligt. Och det gör det ju för det står folk med pengar och vill betala. Det är nog därför jag inte gillar OnlyFans, för folk får möjlighet att vifta med pengar och få sex för det. Det beteendet tror jag skadar fler kvinnor i längden än det gynnar de som får betalt. Och det där var en riktigt bra kommentar, jag var bara tvungen att understryka för det highlightar verkligen poängen med väldigt mycket som vi pratade om. Exakt, och jag tänkte precis också specifikt den här liksom, kommentaren som hon säger om att när de frågar det här så är det just det att men jag vill se dig i ett sexuellt sammanhang. Och det tror jag är hela den här biten också som jag också bara håller med om att det är där det blir så problematiskt. För att så här, kom inte för det första och sätt mig i den situationen. Liksom, så här. Och också bara det att om jag dessutom inte ens på något vis egentligen har utgett mig för att jag vill sättas i ett sådant sammanhang. Så är det där då det kommer hela den här grejen då med varför det kanske blir en feministisk fråga. För att det avhumaniserar mig så mycket på något vis. Som att jag bara är det blir så bisarrt liksom. Om man tänker att så här, du skulle gå fram till någon ute och bara kan jag köpa nakenbilder av dig? Alltså, exakt, för när man säger det så då bara, det kanske man inte gör. Men det blir liksom att så accepterat i den kontexten på något sätt att det är svårare att ifrågasätta varför man tycker att det känns som ett övertramp. Men sätter man det så som hon formulerade den här kommentaren så tycker jag att det blir tydligt. Ja, riktigt. Nej, så när jag läste den, jag bara, jag måste få läsa upp det här för jag tyckte att det sammanfattar mycket av det vi säger och tänker och kanske försöker få sagt och jag tror att det är också en bra tankeställare till just typ den grejen. Hade du gått fram till en snygg människa på gatan och bara, hej, kan jag få köpa sex av dig? Bara, va? Nej, och det är klart att man kan dra det resonemanget längre, att vissa kan argumentera för att varför är det fel då? Varför är det man kan gå in på det hur mycket som helst, men absolut. Ja, jag tycker att det är viktigt i hundra att man kan ha två tankar i huvudet samtidigt. Det kan vara feministiskt på ett plan och skadligt på ett annat plan och man borde kunna diskutera båda delar utan att man måste stå för att ett sätt är det rätt eller det finns bara ett svar. Liksom, det är en nyanserad fråga som har många bottnar. Liksom. Så är det ju. Verkligen. Alltså, så att det var som sagt bara en sån lite ens knyta ihop säcken på liksom förra avsnittet. Jag tyckte det var väldigt bra. Jättekul. Och det är uppskattat också så här, när ni kommer med feedback och tankar. Jag har fått andra meddelanden också men som kanske har varit lite mer privata för den personen för att läsa upp det. Liksom, en så här, tankeställare man har fått från både första och andra avsnittet. Och det tycker jag på något sätt, som jag sa, det skapar ju det syftet vi vill. Liksom. Ja, jättekul. Ja, det är väldigt jag blir så glad att någon lyssnar så pass noga av att komma med en sån insiktsfull kommentar och vilja dela med sig. Det blir jättekul.
Ja, det är också verkligen. Man har verkligen lyssnat då. Ja, Det är liksom verkligen. det som kommer ut ur hjärnan så att säga. Ja, Mycket jättekul. trevligt. Det hoppas vi på mer av i framtiden. Ja. Vi har nu då pratat om kvinnohälsa och vi har pratat om de här grejerna och liksom streamingen och onlinevärlden och allting. Och det för oss ju lite till dagens ämne. Eller ämnen kanske man ska säga. Vi tänker prata om liksom, identitet av dess olika slag. Med självutveckling, personlig utveckling. De bitarna så. Vad är din typ så här, första tanke när man säger liksom, identitet och självutveckling? Alltså vi kommer ju utgå väldigt mycket från våra egna erfarenheter, för det är ju det vi kan göra såklart. Men identitet kan ju vara så mycket. Och jag tycker för mig så är det väldigt mycket en inre nästan debatt mellan hur man praktiserar så här, vem är jag, och hur man identifierar sig med sina intressen och vad man, alltså såna tankar och känslor och så här, vad är ett jag och vad är min identitet har varit väldigt kopplad till det intresset jag har för tillfället som jag tenderar att lägga hela min själ och mitt liv i. Det är ju en typisk så ADHD-grej när man tycker om saker och då blir det ofta hela ens liv och då är det väldigt svårt när man det kan ha med utbildning att göra eller intresse kanske dör och då är det så här, vem är jag nu? Liksom. Allt jag hade med det här att göra, så vem är jag utan det? Så identitet är väldigt, det är väldigt svårt. Jag tycker att jag ofta identifierar mig mycket med det jag lägger min tid i. Men så här, man har väl ett jag utanför det och det är väldigt svårt att definiera det. Vad tänker du? Jag håller med. Jag tycker också att det är svårt. Jag tycker också att identitet... Hur ska jag förklara det här då? Så fort identitet sätts i någonting vi presterar eller gör, då tycker jag att det är fel. Men jag säger det med erfarenhet av att det är så jag har gjort hela mitt liv. Egentligen. Alltså så. Min största bov av vad ska jag säga, hälsa och glädje, det är min prestationsångest. Nej, men jag har liksom haft... det har varit en brottningskamp hela livet, prestationsångest och identitet. Någonstans å andra sidan så har jag väl också känt att jag har varit samma person hela livet. Och det där då har ju varit att min identitet också har varit... När jag tänker på mig själv så tänker jag att jag är en person som är väldigt lättroad. Jag är lätt till skratt, jag är väldigt positiv. Och det är ju bitar som jag skulle vilja önska få behålla som identitet. Men så fort det blir som sagt återigen det här med så här, typ vad jobbar jag med eller vad gör jag? Vad presterar jag? Vad kan jag? Är jag utbildad eller inte? Och det blir min identitet eller någon annans identitet. Det är där jag tror att det kan bli lite problematiskt. Alltså det måste inte alltid bli traumatiskt, men jag tror alltid att det är ett problem. För att så fort du hamnar utanför det sammanhanget, då blir den så här, okej, men vem är jag och vad är jag värd helt plötsligt? Det är ju, jag känner väldigt mycket igen mig i det där. Och att identiteten ligger väldigt mycket i prestation och identitet och värde. Liksom. Att om inte jag presterar inom det jag gör, på vilket sätt det nu är, så är jag inte värd att hålla på med det, då är jag inte värd att tycka om mig själv eller värd att ha några positiva egenskaper. Att identiteten ligger väldigt mycket i, jag är en person som presterar, så gör man inte det, då fallerar hela ens identitet och så blir det bara en tomhet och ett vakuum av så här, jag är inte en människa, jag är inte en person. Jag är inte värdig. Och då bara, fast för vem? Det där är också en sån himla intressant tanke att så här, om jag nu ska ha då, återigen vi säger prestationsångest. Vem är det jag vill prestera för? Vem är det jag inte duger för om jag inte gör tillräckligt bra? Någonstans i terapi så har jag landat i att okej, men det sitter nog mycket i för mig själv. Alltså jag sätter så extremt höga ribbor för mig själv. För att jag skulle inte kräva det här av någon annan. Samtidigt så måste det också bottna någonstans i att okej, men någonting har ju fått mig att känna så. Jag i mig själv, om jag skulle vara den enda människan på jorden, då skulle inte jag ha prestationsångest. För att det är så, vem ska jag prestera för? Jag känner inte till någonting annat. Liksom. Och där tror jag att
jag tycker att det är så fel också när man säger så här, där har samhället gjort fel. För att det är så här, okej, vilka är det då? Alltså så här, ja. Det är diffust, absolut. Det är jättediffust, men just det här att vi, i alla fall framförallt vår generation och de som är äldre än oss, säkert några som är yngre också, har ju vuxit upp mycket med det här med att man ska vara så duktig och du ska vara en hustler och du ska ha så mycket grejer för dig. Och det är så, och det är också ett ämne som skulle kunna vara ett helt eget avsnitt, det här med hustler attityden liksom. Och jag har så mycket att säga om det. Men ja, där känner jag att vi återkommer. Precis. Att så här, man har liksom alltid någonstans fått sitt värde i betyg, eller man har fått sitt värde i liksom hur många mål du har gjort på fotbollen. Och det är så mycket sådana grejer som jag hoppas att de som skaffar barn idag och fostrar dem kan liksom eliminera på något vis. Att så här, låt inte dina barn sätta sitt värde i hur bra betyg de har. Eller, ja, det där är så sorgligt. Jag tänker tillbaka på det, min åsikt som liksom litet barn i så här 3:an på mellanstadiet. Eller, då var det så här, jag ville få betyg tidigare för att jag ville liksom kunna bevisa att jag var så duktig. Och det var en grej som jag, när man hade typ debatt i skolan, så bara, jag tycker vi ska ha betyg tidigare för det, men det var väldigt mycket, det är väldigt någon som har funnits med hela mitt liv också. Jag tror många tjejer kan relatera till det. Att sätta höga krav på sig själv tidigt. Och så blir man sen 20 plus utbränd och klarar inte av det. Alltså det är det. Och jag tycker också att det där är så intressant lite med hur tidigt, man har ju alltid sagt den här grejen med att säga, men tjejer växer upp fortare. Nej, det är inte sant. Vi fostrar tjejer så. Vi sätter krav tidigare på tjejer. Så att det här att man säger att men du vet, en man, han är ju färdigutvecklad när han är 25 typ. Ja, alltså det där är ju individuellt för det första för alla oavsett kön. Så. Men det sitter också i att vi tidigt vill att våra kvinnor ska vara färdigutvecklade innan 18. Att du ska vara liksom socialt rätt enligt normen, och du ska liksom ta ansvar tidigt och alla de här grejerna. Och jag tror att det där absolut har varit en väldigt bidragande faktor till de problem jag har haft med min identitet och min prestationsångest och alla de här bitarna. För att jag har väl någonstans också alltid velat vara den där duktiga flickan. Jag har varit glad över kommentarer som att du vet, man kan alltid lita på dig. Ja, men det är väl jättebra att du alltid kan lita på mig. Men varför kan du inte lita på dem runt omkring? Varför hamnar ansvaret bara på mig? Där har jag funnit mig väldigt många gånger i mitt liv. Eller typ, om jag frågar dig först för att jag vet att jag kan få ett ja. Och jag vet att du gör det bra. Då bara, okej. Ja, det är en liten double-edged sword. Precis. Men det är ju bra. Men det betyder också att man aldrig sätter upp gränser för sig själv och prioriterar sitt eget välmående, utan det är så här prestation eller dö. Typ. Alltså det är liksom så allvarligt. Ja, exakt. Och det där är ju någonting som jag idag, och framförallt hela det här året i liksom terapi, har behövt att jobba på. Alltså jag har fått så mycket uppgifter av min terapeut i år som har varit så här. Bland annat i våras och i somras här så hade jag en sån här, han typ, men jag vill att du så fort det blir sol ute så vill jag att du sätter dig ute i solen och bara känner solstrålarna. Och direkt tänker jag ska vara bäst på det. Alltså, jag tänkte precis fråga dig om det blir som uppgifter du får från terapeuten också, att du ska göra det och få A+ på dem. Liksom. Jag ska sitta där och bränna mig i solen för att jag ska vara bäst på det. Alltså, du vet, det är så här. Och det där har vi bråkat så mycket med mina tankar. Du vet, så här, för att han ibland också får verkligen ta mig på bar gärning när jag berättar då hur någonting har gått. Han bara, okej, fast jag frågade inte hur det hade gått. Jag frågade bara om du hade gjort det. Och jag bara, jo. Just det. Man bara, varför är det viktigt hur länge eller hur mycket du gjorde? Jag vill bara veta om du har gjort det. Ja eller nej typ. Och jag bara, Men nej, jag var bättre än din patient innan. Ja, exakt. Men erkänn att du är stolt över mig i alla fall. Det här. Och det där har jag så extremt mycket problem med. Det här kommer tillbaka i allt. Liksom. Men det är så relaterbart och jag blir så trött, alltså jag verkligen cringear på mig själv om det är så, alltså det kan vara att man tar en dansklass som exempel, vi båda, och så tittar man på läraren och så här vill ha approval, ser du hur mycket jag kämpar, ser du hur bra, alltså
att så här, eller i skolan, vi räcker upp handen och så här, att man ska vara så tydlig med att det här teachers pet lite, alltså det kommer fram i olika situationer och det är verkligen en sån egenskap som jag stör mig på som mig själv. Men det är liksom, det ligger så mycket i att få den här bekräftelsen i att, ja men ser du hur mycket jag presterar? Ser du hur, alltså, duktig jag är. Ja, ser du hur duktig jag är? Att det är så viktigt att vara den här duktiga flickan i alla situationer, på jobb och i, alltså det är så tröttsamt att man liksom, vem gör man det för? Alltså det är exakt. Det är bara någon sorts, alltså validering för att man duger hela tiden, istället för att bara inse att så här, det behövs inte. Alltså det... Nej. Ja. Och då är den grejen, varför kan jag inte bara få duga som jag är? Alltså, för det där är ju, jag tänker lite på det här som vi har liksom själva funderat ut inför dagens avsnitt, det här med att, ja, men så här, vem är jag utanför typ streamingen? Eller som i mitt fall då, hälsobranschen. Jag jobbade ju, det är egentligen, alltså streamingen och typ så här, content creating och hela den biten, jag är ju fortfarande relativt, alltså så här, nu har det snart gått 4 år. Jag kan inte förstå att det ändå snart har gått 4 år, men jag är fortfarande relativt ny där om jag jämför med hela mitt liv med alltså hälsa och träning och sådana grejer. Det har ju varit hela mitt liv, alltså från att jag var liten. Mina första ätstörda tankar fick jag när jag var liksom 8. Alltså jag minns nästan inte ett liv utan den här ätstörda tanken och hela hälsobranschen och alla de här bitarna. Vilket har varit svårt, för jag älskar ju, jag menar det är därför jag utbildar mig. Liksom jag älskar ju allt det här med hälsa. Men då blir problemet lite det här, återigen då, varför ska jag alltid göra mina största intressen till liksom mitt yrke på något vis? Ja, alltså om man typ gräver lite i det här, just hälsa och ätstörningar, alltså det är ju något som kommer tillsammans väldigt ofta, så samhället i sig är ju ätstört. Det är ju ett beteende, tankar som premieras väldigt mycket. Just ätstörning, för jag har också haft problem med ätstörda tankar och var ätstörd i mina tonår och så. Så det är ju ett väldigt allvarligt ämne att man kan dedikera väldigt mycket tid till också. Men där är en grej som också den här tävlings- och prestations... Har man det med sig som vi båda kan relatera till, det är ju en jättefarlig grej med just ätstördhet också. Man kan liksom skymma undan det med att jag är så hälsosam och det är mitt intresse. Och så jag ska vara bäst på att vara ätstörd också. Det är ju väldigt vanligt att man kan känna så när man... och har man det tävlingsinstinktsprestationsdrivet i sig från unga år och är en sån duktig flicka tjej, så det är väldigt svårt att bli av med det. Det går ju liksom in i allt med streamen när man bryr sig om prestation med visningar, och det kan vara att man ska vara bäst på allt, och även då jag ska vara mest ätstörd. Liksom. Hur känner du att det är någonting som fortfarande är med dig? Alltså hur gick det tillsammans med, du sa hälsa är liksom ditt största intresse och har varit, och att vara ätstörd är ju något som man tänker är väldigt jobbigt och negativt. Hur gick det ihop liksom, att du kände att du älskade hälsa men samtidigt brottades med det här? Älskar hälsa men intresset och allt som det kommer med. Det där var en jättesvår... Alltså, många gånger, framförallt i streamen, så har jag fått frågan typ så här, för jag har ju inte, det är inte så att jag har liksom så här hymlat med att... Jag skulle säga att jag är nog fortfarande ätstörd, men jag idag vet hur jag hanterar det. Det gjorde jag inte när jag var yngre. Och sen så vet man ju också att ätstörningar är ju självklart absolut påverkas av samhällsnormer, men det är också genetiskt och det är en kronisk grej. Man kan tyvärr inte bli av med det helt. Men du kan lära dig att leva med det, lite så. Och det här har ju därför varit en sån fråga lite grann, att så här, men blir du inte triggad? Typ så här, när man pratar om hälsa och kost och träning och alla de här grejerna, så blir du inte triggad då? Föder inte det här liksom ditt, vad ska man säga, ätstörda beteende? När jag var yngre så efter att jag utbildade mig och verkligen fick den här djupa förståelsen för så här, vad är hälsa och vad är ohälsa? Då inser jag att så här, det jag har sysslat med, det är ju ohälsa. Nu när jag vet hur människan fungerar, alltså så väldigt brett liksom, då är det lättare för mig att kunna identifiera vad som faktiskt är hälsa och det jag tycker är intressant med liksom
hälsobranschen och allt det här. Men det här var ju, jättesvårt, för att jag har ju för det första alltid då älskat träning och älskat att vara aktiv. Så jag har ju alltid varit en träningstjej liksom. Och när jag sen också då i gymnasiet, då var jag ju, alltså då hade jag ju ortorexi. Alltså då hade min gud, jag harklar mig idag. Det är helt okej. På högstadiet, då hade jag det man kallar för, det finns ett speciellt ord för det, alltså när man inte kan sätta ord för riktigt vad är det för ätstörning. Ja, det finns uns typ något sånt där. Jag vet inte vad det är. Lite slaskdiagnos för det som blir över inom det spektrat. Liksom. Typ så, exakt. Men på gymnasiet så övergick ju det här till en ortorexi, och det är alltså när du är ohälsosamt hälsosam. Liksom. Så att jag tränade jättemycket, var väldigt noga med vad jag åt och så vidare och så vidare. Men det här sågs ju inte på som något sjukligt, utan det uppmuntrades ju extremt mycket. Alltså jag har aldrig fått så mycket komplimanger och så mycket positiv feedback för hur jag levde då. Alltså någonsin i mitt liv. För att vi är besatta av hur vi ser ut och hur hälsosamma vi är. Liksom. Det är helt galet. Jag känner igen det där också. Det spelar ingen roll när håret börjar falla av, mensen försvinner, man är blek och får liksom blåmärken för att man inte har något fett på kroppen. Liksom, och ändå får man kommentarer. Gud vad du har gått ner i vikt. Vältränad abs. Och alltså, det är helt galet synen som finns på vad hälsosam är. Exakt. Utifrån. Att vi tycker att det är liksom... Nej, det är så sjukt. Och det här gjorde ju också att sen då när jag utbildade mig och fick liksom den riktiga bilden av vad hälsa är, då fanns ju fortfarande de här påtryckningarna kvar. Så att mitt val av utbildning, det tände ju fortfarande elden som alla andra höll på med. Men jag utvecklades ju åt ett annat håll där jag förstod att så här, men jag är ju inte hälsosam. Och för mig har ju det varit jättesvårt, för att många gånger då så har jag fått kommentarer som typ så här: får du verkligen äta det där, du som är så hälsosam? Eller typ så här, du borde väl inte äta sånt här som gillar hälsa? Eller så här, hur kan liksom typ dataspelandet gå ihop med hälsa? Och borde inte du kan inte, och alla de här grejerna. Och jag fattar ju att förmodligen så är det här mycket som en projicering från deras håll. Men det är så fruktansvärt skadligt. Och framförallt för att då visste inte folk heller hur ätstörd jag var. Så det var ju då jag började prata om det. Att så här, för det första så har du fel. För det första så är ju jag om någon som borde få kunna äta det här. För jag rör ju så mycket på mig. Så att håll käften. Jag skojar. Okej, så sa jag aldrig. Men, det får man tänka. Men jag kände ju så. Exakt, att man, så här, jag skulle kunna kontra den frågan tillbaks. Men jag vet ju bättre så jag gör inte det. Men här är det ju verkligen så. Alltså det folk då kopplar i och med att du då identifieras eller porträtteras som en person som är hälsosam eller intresserad av hälsosam livsstil. Att vad det då kommer med, då förväntar sig folk något särskilt och lägger över det på dig som att du måste följa den här koden vad jag förväntar mig att en hälsosam person är. Och alltså jag tänker också vi som har vuxit upp på liksom 90- och 2000-talet. Alltså har det funnits någon mer ätstörd period i mänsklighetens historia? Jag vet inte det. Alltså det läskiga är ju att man ser hur det kommer tillbaka, de trenderna nu. Det kändes som att det är ju aldrig varit alltså, pure hälsosamma ideal, men nu så känns det som att det anorektiska idealet så börjar komma tillbaka. Och det här är ju det var egentligen inte så att vi bara skulle prata om ätstördhet idag, men jag tycker ändå att det känns värt att stanna lite vid, för det är också väldigt svårt det här med kommentera på andras kroppar, kommentera på andras vanor. Jag tror att du har säkert inte missat att det är en debatt nu med, eftersom Wicked går på, som du var ju såg den också, och Ariana Grande och vad heter hon, Cynthia som också spelar, som inte ser friska ut, och det är också det är en sån debatt, så här, vad är balansen här, att inte bara låta det fortgå, man ser att folk går under framför ögonen på en. Ska man låtsas som ingenting för att inte kommentera på folks kroppar och inte bidra till någon hets eller inte skamma någon, men samtidigt kunde man ha gjort någonting, då låter man folk liksom dö framför ögonen på nu om man inte kan kommentera det. Det är väldigt svår balans där. När man själv är sjuk så blir man ju så jäkla provocerad om någon ska komma och diktera. Det är ju en beroendesjukdom liksom.
Den är ju jättesvår att ha Verkligen. självinsikt i när man är i den. Men jag vet, Ja. vad har du för tankar kring kommentera på offentliga personers kroppar och eller allmänt liksom människor? Så hur Alltså, hittar man en balans där? När det är okej och inte och när behövs och inte liksom? jag skulle säga att det är egentligen aldrig okej. Jag tror dock, om vi till exempel tar som i fallet nu när vi pratar om Wicked, där det är väldigt uppenbart, framförallt tycker jag Ariana Grande, där man faktiskt så här, hon är jättevacker, det är inte det sitter i, Nej. men hon ser inte frisk ut. Mm. Och där tycker jag är jättesvårt. Det där har jag ju också då i mitt eget jobb till exempel. Då har jag ju varit i en sits där jag måste ta ansvar för att det här är min profession. Där jag har kunnat säga till folk, jag har absolut haft kunder som har kommit och när de presenterar vad deras mål är, alltså så här, det här är det jag vill uppnå och sen framförallt också på hur kort tid och alla de här grejerna, då har jag ibland behövt verkligen bara säga, okej, det här samtalet kommer bli skitjobbigt för oss båda nu, men jag måste säga det här för jag måste ta mitt ansvar som många andra inom branschen inte har gjort för att de ser bara pengar. Och då har jag börjat säga till folk att så här, det du beskriver för mig nu, det är inte hälsosamt. Och tyvärr så kommer inte jag hjälpa dig med det här målet, för att jag tänker inte ta liksom, ansvaret för att du hamnar i ohälsa. Och så får vi försöka ha ett samtal om det där med att så här, för det första så kanske jag får försöka poängtera att du nu som sitter framför mig här är helt normalviktig. Det är jättebra att du vill träna och röra på dig, det är inte det. Alltså uppenbarligen är det jättebra. Men då har man det samtalet. Jag kommenterar ju aldrig på någons kropp då, utan då får jag försöka förklara att så här, okej, men det du försöker uppnå eller dit vi är på väg nu, det kan leda till det här och det här och det här och det är inte hälsosamt. Och för att du ska i längden må bra och vara frisk så måste vi fokusera på något annat. Och jag tror att det är där det också blir fel oftast i den här debatten, för att folk är väldigt direkt på att säga, gud, hon är så benig. Man pratar inte om till exempel så här, oj, undra om hon sover tillräckligt, får hon återhämta sig? Undra om är hon frisk? Hur är hennes immunförsvar? Mår hon bra? Vad är liksom, du vet, alla de här andra nivåerna i kroppen, att bara säga, alltså benrangel. Man bara, hur ska Det det är alltid hjälpa? fokus på det yttre och inte liksom att det bara är det sista vi kan se av det som pågår inuti som håller på att fallera liksom. För det är det som är grejen, att när det går så långt så att man väl ser ut så, då är det så extremt mycket annat som har hänt längs vägen som man typ, det här, vi måste backa bandet liksom. Så att egentligen då, för att komma tillbaka till, alltså som bara den här, när vi pratar om identitet med så här, hur det har varit för mig. Jag ska väl säga att jag vet typ inte hur jag har balanserat det med mina egna problem och mitt val av så här, yrke. Däremot så upptäckte jag ju det här när jag blev sjukskriven. Att det var ju någonting som rubbade mig alltså totalt. Alltså jag tror aldrig jag har varit så förvirrad över mig själv i hela mitt liv. För att jag hade ju satt mitt värde i det fysiska skalet. Alltså min kärlek till träning och hälsa, för det första, var ju en del. Men sen också då min besatthet med att jag är ju den här starka träningstjejen. Jag är ju hon som, du vet, ser ut på ett visst sätt och gör på ett visst sätt. Och så plötsligt så hamnar jag i ett läge där jag bara så här, jag kan inte syssla med någonting av det här. Så hela min identitet, den typ så här, fallerade ju liksom. Och för mig var det också, det här är lite grann det här som när vi pratar om det med att det är så här blessing and a curse, det här med att man har sin hobby som liksom jobb också, för att det är ju fantastiskt att få jobba med sitt största intresse. Jag älskar ju att jobba med hälsa. Jag gör fortfarande det. Jag tycker det är otroligt intressant liksom. Men man förlorar också sitt största intresse, som i mitt fall då, när jag blev sjukskriven. Att jag blev utbränd. Jag jobbade ju som PT då. Det var ju liksom verkligen förödande för mig, för min kärlek till träning. Och problemet för mig blev ju då att all träning för mig blev associerad med panik, ångest, sorg.
Och då vet jag att många har sagt till mig att så här, ja, men det är inte så konstigt för att så här, när du tränar så ökar ju pulsen och det känns ibland som kroppen då får ett ångestpåslag. Men det är inte samma sak. Så är det. Så funkar det för alla. Men för mig så är ju det här att det här var i sammanhanget jag blev sjuk. Så att hela grejen bara, det här med fysisk aktivitet för mig blev ju ångestladdad. Och nu har det gått 2 år sedan jag blev sjukskriven på heltid. Jag var sjukskriven ett helt år. Det här är fortfarande jättejobbigt. Jag har fortfarande jättesvårt med all form av fysisk aktivitet för att det triggar så mycket såna här djupa och egentligen komplexa känslor. Både det uppenbara, jag blev sjuk, jag blev utbränd så det blir stresspåslag, men också sorgen i min identitet. Att så här, det här är inte jag längre. Så det ska jag säga, det har nog varit den största. Innan var inte det ett så himla stort problem det här med vem jag är, vad hälsa är för mig, bland allt det där, tills jag blev sjukskriven. Då blev det ett jätteproblem. Jag kan relatera jättemycket till det här också. Jag har verkligen, som sagt, också gjort mitt liv till utefter det intresset jag haft. Och det har varit dans, jag skulle bli dansare och då liksom var det allt tills jag gick in i min första depression då, som om jag var 18 eller 19. Och min första djupa depression, och då blev dansen och allt jag älskade med det, hela det livet blev kopplat med de känslorna av att jag helt plötsligt hade ingen glädje kvar och ingen det blev väldigt sammankopplat, och då dödade det inte bara intresset och med hela min identitet och mina drömmar om vad jag ville med mitt liv, och allt det jag var dog med när jag inte kunde utöva det intresset längre. Och sen så blev det samma sak med någonting nytt, och jag började med hästar och det var samma sak i flera år, och ny depression, och jag klarade inte av att fortsätta med det. Sen så kom gaming och streaming, och nu har jag gått igenom exakt hela den processen senaste året sen jag slutade streama och mådde dåligt, och bara liksom när det kommer till den här punkten att jag klarar inte av att klicka på go live, eller jag kan inte när det är som att någonting bara suger ur den här, allt det som gjorde att allting blev så färgglatt och sprakande och att man älskar liksom lika mycket, suger ut ens livslust när man bara inte förmår sig längre. Och det blir så sammankopplat med hur man känner, alla ens känslor blir liksom förstärkt åt båda hållen, och det när intresset då försvinner så blir det den här identitetslösheten. Jag kan verkligen relatera att det är verkligen något som också följt mig genom livet. Så det är jättesvårt att, så här, när någon säger beskriv dig själv så här, med några ord eller berätta snabbt vem du är, så bara det enda jag kan komma på att beskriva är liksom, men jag är dansare, eller jag är hästtjej, eller jag eller gaming, så bara, men vem är jag? Är jag den jag när jag är deprimerad, eller alltså identitet är verkligen, för vissa känns det så statiskt och självklart, men det har verkligen aldrig varit det för mig. Nej, alltså inte när det kommer till, jag tror att som sagt, jag vet, som jag sa i början, att jag har varit samma person hela livet på något vis. Och det var lite också så här, jag träffade en vän, alltså vi var barndomsbästisar, han och jag, alltså så här, som du vet, vi liksom, det var som att man föddes samtidigt, så höll man hand liksom, tills vi flyttade från Sigtuna och allt det här. Och vi liksom återkopplade med varandra för ett par år sedan, och han påpekade, han bara, jag tycker att det är så intressant att du är samma person. Alla andra jag liksom har känt under typ sen nu tonåren, de har liksom på något sätt antingen inte vågat vara sig själva, så att man har inte sett dem som sig själva, eller utvecklats och blivit liksom andra då. Vilket man så här, det är ju på två vis. Man ska ju utvecklas hela livet, och du ska inte vara samma person hela livet. Men nu menar jag den här grunden av liksom vem jag är. Att man kan känna igen att så här, och just den här grejen då, men det känns som att du bara är dig själv. Och det tyckte jag var ganska skönt att höra, för att jag tror att jag har nog kunnat hålla fast vid det, vem jag är som person, min personlighet, men sen har jag haft mycket annan då problematik runt omkring. Och jag känner igen det där, för det där som jag sa då, jag har inte funnits online så länge, men det är klart att jag har den rädslan också för att det här skulle hända med streamingen som det gjorde med hälsodelarna. Nu var ju inte min plan när jag utbildade mig att jag skulle bli PT. Det var ju inte det.
Men jag älskade det jobbet jättemycket. Och nu idag då, precis som det här som du beskriver med att så här, ja, men go live, att man typ nästan kan sitta då och svettas och känna så här, shit jag kan inte, nu får jag panik. Så känner ju jag då när jag kan liksom säga åt mig själv att så här, ja, men gå till gymmet och träna. Och den tanken idag ändå så här, ja men den känns okej. Men ju närmare jag kommer med gymmet och du vet, så här, tar i dörren, då bara, oh shit, alltså, du vet, så här, ska jag verkligen göra det här? Alltså, det är fortfarande så jobbigt liksom. Och det där, jag pratade faktiskt om det här i min stream bara för typ några dagar sedan. Att jag tror att jag nu, det har tagit mig 2 år, men har kommit fram till att så här, eftersom att jag satte så fruktansvärt mycket identitet till att jag var styrketräningstjejen, så har jag också tänkt att jag måste vara hon. Jag måste tillbaks dit. Ja. Så att hela min bild, jag vet det här som jag nämnde om det var förra avsnittet, det här med att så, ja, men du vet, man har gått upp i vikt och man har blivit svag och man känner inte igen sig själv. Och du vet, jag bara, gud, hur ska jag kunna älska det här? Och bara, för jag är ju hon, styrketräningstjejen. Det har liksom nu sista månaden bara slagit mig att så här, fast jag själv kan ju bestämma att inte vara hon. Inte att jag inte ska träna, för det behöver vi. Alltså så. Ja. Och jag kommer alltid vara en advocate för det, att så här, hälsan först. Men det finns så mycket annan aktivitet jag kan göra. Varför måste jag vara styrketräningstjejen? Och på något sätt, det var nästan som att jag typ så här, gud vilket uttryck, jag säga, förlöste mig själv. Ja. Men alltså, du vet, så bara, när det slog mig att bara så här, varför måste jag vara hon då? Du vet, så här, men det är för att det är så djupt rotat. Jag har alltid varit den. Din Amanda, självbild liksom. Ja, men det är du som styrketränar och du liksom så här. Så att jag vet ju också att när jag blev sjukskriven, då hade jag en jätteprocess med inte bara det här såklart, utan allt vad sjukskrivning innebär och att hitta tillbaka och sig själv och alla de bitarna. Också ett helt eget avsnitt liksom. Men då vet jag att jag vid ett streamingtillfälle, jag satt och jag grät på min stream för jag var så ledsen över att hur kunde det bli så här? Jag är utbildad stressfysiolog, jag borde veta bättre. Ja, men det sitter ju inte i vad man kan alltid liksom. Och då sa jag, utan att jag tänkte på det, men jag sa i streamen att så här, okej, fast jag får bestämma mig nu att istället för att se det här som en liksom personlig kris, så ska jag göra det här till min personliga revolution. Och jag har en tavla här bak. Det ser inte de som lyssnar på Spotify. Men, gud, jag kommer typ börja gråta nu när jag pratar om det här. En jättegod vän till mig har gjort den här tavlan. För hon bara, det du sa, gud jag blir alldeles, det här betydde så mycket för mig. Jag vill inte börja gråta egentligen, men alltså, det är bara glädjetårar. Ja, det här betydde så mycket för mig. För hon bara, men du sa det liksom i farten verkligen. Att bara så här, och det resonerar så mycket med mig. Det här med att så här, varför ska jag se det här nu som ett förfall och inte som en nystart? Du vet, så här, kan jag koppla bort hela den här negativa med att, igen då, som jag sa, man hamnar i en personlig kris. Vem är jag? Identitet och da. Till att se det här som att, precis som med allt annat, att det är lite progress och lite failure. Så okej, det blev fel. Nu ska jag göra det här till min personliga revolution istället. Hur kan jag bli mitt bästa jag på riktigt? Och då har jag verkligen tänkt så här, okej, det ska inte vara baserat på vad jag gör eller hur jag presterar som det har varit innan, vilket är svårt. Utan bara så här, okej, vem vill jag vara utan alla de här liksom, typ hobbysen och externa grejerna? Och jag vill kunna älska mig själv och ha en identitet i att så här, men jag duger som jag är för att jag är, och för att så här, varför skulle inte jag kunna vara älskvärd bara för att inte jag längre lyfter starkast och eller tyngst kanske man säger, och är starkast. Och, alltså, det där var en sån process. Så att jag brukar titta på den här tavlan ibland. Och den är så himla perfekt gjord också. Jag skulle nästan visat den någon gång för hur hon har skrivit. Det är liksom lite wonky det här med personlig revolution, för att säga, vi är inte perfekta liksom. Och det är också någonting som jag typ bara, vänta, sa jag det där? Jag tänkte inte ens på det. Men att hon satte liksom verkligen print på det har fått mig bara så här, jag försöker tänka så hela tiden, leva så och bara... Det bara resonate with you, och så att du landade i det då. Det kunde klicka liksom. Ja, exakt. Och jag tror att ibland så behöver man ge sig själv tålamod. Det har varit jättejobbigt har det varit sista 2 åren, och bara komma tillbaka till ett någorlunda normalt, vad nu det är då, med liv, vardag som funkar. Men bara det att få komma fram till att så här, shit, jag kan ju själv få bestämma vem jag vill vara.
Vilket är lite läskigt ibland också såklart. Det är ju alltså det Ja. är både och, för det är ett väldigt stort ansvar i att så här, Ja. jag kan bestämma det själv. Det är lite som att man bygger ett hus liksom, och sen så är det vissa stommar som krackelerar och så bara, men de ska stå kvar, och så bara slår man i fler spikar för att den här ska hålla, och till slut så bara går den sönder. Då kanske man måste riva vissa grejer och bygga någonting nytt, så blir det starkare, och någonting annat. Man behöver inte jämföra om det är bättre eller sämre, men liksom saker förändras och man kan byta ut stommar och bygga nytt. Det är liksom, ens identitet är liksom inte statisk, utan det är något som man bygger hela tiden och väljer vart man vill investera sin tid och sina resurser liksom. Ja, jag tror att man dock tänker ofta att det är statiskt. Och jag vet inte om det är för att vi är väl vanemänniskor. Man är van vid att ha det på ett visst sätt. Och vanan får en att tänka att det är så här det ska vara, det är det jag är bekväm med. Men det behöver ju inte alltid vara det bästa. Liksom. Verkligen. Ja. Det är ju lite den här confirmation bias som man har hela tiden. Man har vissa förbestämda grejer om sig själv, så letar man efter tecken som ska bekräfta det, och man söker det som du gör i en styrketräningstjej. Då fortsätter du försöka anpassa ditt liv för att vara så. Men man kan ju verkligen, där är det verkligen, ens identitet är ju formbar om man låter sig själv vara lite mer flytande. Att liksom, det där har jag jättesvårt med också. Jag har väldigt svårt för att jag alltid vill ha ett syfte, och när jag inte har det så blir den här, vem är jag? Och det har jag verkligen också fått jobba med på senaste tiden, att så här, det är okej att bara flyta runt och inte riktigt veta. Det betyder inte att jag som person inte är någon. Eller inte, alltså det är väldigt existentiellt, men det är väldigt läskigt att vara okej med att bara inte vara bestämd med vem man är också. Ja. Och det där är också som liksom så här, men jag tror att det är för att vi så tidigt också får höra och säga till oss själva att du är sån. Alltså, som i mitt fall, varför det här är nu återigen och kanske varit extra svårt för mig, det är ju just det, för att folk har varit så väldigt uppmuntrande till att jag ska vara den där då styrketräningstjejen i det här fallet. Och det är därför jag någonstans också tror att det har varit bra för mig att jag har haft en lite mixad framgång i min karriär som typ streamer och content creator, för att jag har alltid gjort lite olika grejer. Jag har varit lite överallt, så att jag behöver inte säga till folk att jag, förstår mig rätt, så här, bara är streamer, utan jag kan alltid lite grann säga, nej men jag brukar säga att jag är content creator, men jag håller på med både hälsa och streaming, och så här, och så lägger jag ingen identitet i en specifik grej som det varit innan. Men jag känner igen det där med syftet, verkligen. För att det blir så här, man kan tänka, vad är poängen? Men så här, måste det finnas en poäng då? Ja, det är ju det som är så svårt, att det är så mänskligt att behöva en anledning till varför man går upp på morgonen och varför man gör någonting man gör. Men då går man in på större frågor som, vad är meningen med livet? Liksom, vad finns det? Och det blir ju väldigt existentiellt, och det är väldigt tungt, och människan är väl kanske inte byggd för att orka ta ställning till det varje dag, och då måste man ha vissa förutbestämda mallar, och bara, sen får man rensa lite ibland och ifrågasätta och bara utvärdera. Är det här verkligen? För det är ju väldigt lätt att så här, men jag är så här, och då hämmar det väldigt mycket ens självutveckling och förändring, vilket också gör att det gynnar inte alltid ens mående. Det är väldigt vanligt att man accepterar vissa så här sanningar om sig själv när man är deprimerad. Att jag är så här, jag kommer aldrig vara lycklig, jag är bara ledsen, jag klarar inte av det här. Och då blir det ju att man bevisar för sig själv varför det är sant, istället för att ifrågasätta de här tankarna. Jättemycket. Det är ju väldigt, väldigt vanligt. Verkligen. Alltså det, men det är lite det här, den grejen också, att så här, man kan känna imposter syndrom för att man kanske har en identitet, och jag är jättemycket bo för det här, verkligen. Men i min identitet så tänker jag att jag kanske inte är tillräckligt bra, eller kanske inte är tillräckligt värdig, och därför får man då den här imposter syndrom grejen, liksom, med att så här, men jag som person är ju på ett visst vis, så att därför så kan inte jag förvänta mig eller ta emot bra grejer i ett visst sammanhang och sådana grejer. Och det där är också en sån här grej som jag verkligen har tänkt på, återigen i min personliga revolution då, bara det här med så här, kan jag ändra hela mitt sånt tankesätt? Kan inte jag bara få någonstans få tänka att om det händer mig bra saker, antingen lägg ingen värdering i det alls, mer än att bli glad, eller så kanske jag får tänka, men jag kanske är, varför skulle jag inte få vara värd att det får ske liksom? Alltså det där, och jag vet att då
ni pratar nu mycket om så här ångest och vi pratar liksom stress och alltså sådana grejer, och oftast blir det därför då att man pratar om sina triggers och sånt, som i mitt fall då, ja men okej, träningen tyvärr blev en jättetrigger för mig, det skapade panikångest. Jag har ju nu sista liksom halvåret typ fått försöka, vad ska jag säga, programmera om mig med att hitta glimmers istället. Ett nytt Ja, alltså uttryck. det här är ju trendat på TikTok har jag också sett, och de har skrivit om det Jättemycket. om det var DN eller Svenska Dagbladet till och med, Ja. och pratat med forskare. Det har verkligen blivit en grej. Ja, vilket Men jag tycker är så ja, bra. jag tycker också det. Alltså, Jag tycker det är ett lite töntigt ord. Men ja. det är min personliga så här, Ja. det får ligga hos mig. Men jag ska ändå använda det. Jag vet inte vad jag skulle annars ha kallat det. Nej, det är ju den. Det är ju väldigt bra ord, för det sätter ju fingret på vad det är. Om det är någon som inte vet, vill du berätta vad Precis. definitionen Alltså man kan ju egentligen säga att det är motsatsen till en trigger, en glimmer. Och det kan alltså vara, alltså, om ett exempel, ett glimmer för mig, det är att få till exempel, inte vet jag, sätta mig på en brygga och det är stilla vatten. Det är ett tillfälle där jag verkligen bara såhär, här kan jag stanna, för jag mår jättebra. Medan en trigger då kan ju vara allt som skapar ångest egentligen. Det vet folk vad det är oftast, men exakt. tror jag. Men det är någonting som gör att man blir väldigt närvarande, nervsystemet lugnas och man får väldigt så inre behagskänslor, något som höjer välmåendet istället för en trigger då, som triggar ett icke-välmående. Så. Och jag tror att det här är en ganska viktig grej också i, alltså, om man kan börja fokusera, och nu vet inte jag om det här är direkt kopplat till identitet, men bara om man tänker självutveckling och det egna måendet och sånt där, om man kan försöka börja fokusera på sånt istället, sina vinster, det man mår bra av. Man kanske gör en sån glimmerlist då, så man får se att okej, men när jag mår dåligt eller känner mig neutral, vad kan jag göra för att få skapa då glimmer i min vardag? Alltså, det som är så häftigt med hjärnan, när man väl börjar leta efter dem, så kommer den programmera om sig till att leta efter fler och hitta fler. Precis som att om du fokuserar väldigt mycket på dina triggers och är väldigt uppmärksam på vad som triggar dig, så kommer du antagligen märka av fler triggers, och du kommer antagligen bli triggad oftare. Och det är samma sak med saker som då lugnar ditt nervsystem. Att om du tänker på hur ljuset faller in genom fönstret och det är väldigt, bara ser så vackert ut och du stannar i den känslan, så kommer du märka det oftare. Och de här små tillfällena kommer liksom fylla vardagen. Jag tror att det är jag märker jättestor skillnad, för det här är något som jag innan det fanns ett namn på ofta i liksom koppling till natur och solen och havet och mycket sådana, men som du säger, stilla vatten, eller det är vackert väder, och att ofta de känslorna kommer till mig naturligt då. Så nu har det verkligen blivit nästan som en så här jakt i. Ja. Just det, när man sätter ett ord på det, är det nästan som att hjärnan ännu mer kan leta efter det. Ja, exakt. Och jag tror det är bra. Det där är ju jätteviktigt. Framförallt för att få ha liksom ett hälsosamt mindset. Jag tror att det här är ju också ett problem lite grann i, hur ska jag formulera det här? För jag vill inte att någon ska tro att jag tar lätt på det här med att man kanske har negativa tankar eller mår dåligt. För det är så här, tro mig, jag vet, jag har mått fruktansvärt dåligt i mitt liv. Men någonstans det här att aktivt välja att typ fokusera på såna här grejer har ju också gjort att jag lättare kunnat ha distans till mig själv när det har varit jobbigt, eller när jag har känt mig förvirrad över vem jag är eller mitt syfte med livet eller vad jag ska göra. Att bara så här, okej, det blir nästan också lite grann som sån medveten närvaro. Så här, kan jag stanna upp då och bara försöka fundera ut, okej, men för det första, vad är det som är bra i livet? Och om det inte finns något som är bra i livet, okej, men vad i min omgivning kan få mig att må bra? Vad kan jag göra här och nu liksom, för att känna att jag kan skifta lite så? Jag har en väldigt intressant liten take på alltså det här med hur man fokuserar, det man fokuserar på, det hittar hjärnan mer av. Jag såg någon TikTok med någon sån, all information får jag från TikTok, men det var någon psykolog som pratade om just ventilera är någonting som man ofta pratar om. Ventilera när problem är bra, eller det ska liksom få dig att må bättre. Men den här personen menade att
Men ventilerar du någonting så absolut är det väldigt bra för att stärka band mellan människor, att man förlitar sig till någon och men delar erfarenheter kanske, och det kan kännas som att man får ett starkare band, men att bara ventilera utan att komma fram till någon lösning ofta bara förstärker det dåliga måendet och fokuset på det som är jobbigt, och att då kommer båda ta med sig det efter, att det liksom inte alls gynnar välmåendet. Men att journala, det var inte alls samma effekt, utan det hade snarare än så att man kunde få distans och självreflektion, att det inte blev den här, att just ventileringen skulle kunna öka den här speglingen i varandras känslor och förstärka negativa känslor, men journala blev mer introperspektiv på något sätt. Och man såg en annan liksom beneficial effekt i välmåendet just mentalt. Så det var någonting jag reagerade på, för att just så här våga prata om mina känslor och ventilera är någonting man ofta uppmuntrar, men det var bara en sån liten jag tyckte att det var lite bra att ha i baktanken att så här, ventilera, men försöka komma till en lösning eller fråga om råd, och liksom att man ska ha ett mål med vad man, att ibland är det bättre att inte prata om saker än att bara förstärka det negativa. Jag märker ofta på Twitch till exempel att det är många som vill prata om när man mår dåligt och berätta om dåliga erfarenheter. Det blir väldigt mycket den här negativiteten och traumadumping som man pratar om. Att det gör ju ofta att man säger, men jag kan inte göra någonting för att hjälpa den här personen, den bara vill prata om hur dåligt den mår, och det blir lämnas bara en dålig eftersmak, och att det blir nästan den här confirmation bias, jag använder bara engelska uttryck. Men att de ofta liksom, så här är jag och jag mår dåligt på grund av det här, och upprepar det, och det kanske känns lite skönt att så här, jag är inte ensam nu, jag kan ventilera det med någon, men det förstärker bara igen den här bilden och identiteten de har av sig själva, som mår så här och har de här problemen. Men att om man istället kan ha en öppenhet när man ventilerar för att få råd eller komma någonstans en lösning på saker, så kan det gynna en. Men att ha en liten tanke med ventilera, eller liksom, om man inte alltid borde vädra alla tankar och ge luft åt det. Liksom. Om man inte har ett mål med det så. Ja, och det där, jag tror att det är jätteviktigt, för det är klart att man, alltså, jag tror att det är viktigt att man gör båda verkligen. Det där är en sån här, alltså som jag har till många kunder behövt säga till exempel här, ja, men när de ska gå och sova, också en sån, det vi pratade om i början, att tankarna rusar. Då kan jag ofta tänka så här, okej, men hur mycket tid har du gett dig själv under dagen att faktiskt tänka? Eller har du bara matat dig med, på tal om TikTok, men det finns ju mycket annat också vi matar oss med idag, så att vi liksom bara tar in jättemycket. Så när vi lägger oss ner och ska vila, då är det första stunden på dagen som vi har det tyst. Vissa har inte ens tyst då. Och det där är en sån här grej som jag ofta har gett som tips då. Okej, men inte vet jag, sätt en timer på 5 minuter och så bara skriver du. Det behöver inte vara något. Och då är det igen då många som kickar in sin prestationsångest. Men vad ska jag skriva? Hur mycket ska jag skriva? Det där blockerar en så jäkla mycket alltså. Och då säger jag alltid bara så här, vet du vad, det spelar ingen roll om det bara är ett ord. Eller om du bara kanske målar, du kanske bara måste kladda, du kanske måste bara göra en massa cirklar. Då är det okej liksom. För att det är det just nu som ditt huvud känner att det här är någonting som bubblar i mig. Men det är sjukt hur det hjälper att bara tanken är på papper, så kommer den ur huvudet och det går att släppa den, att den bara går runt och runt och runt och man aldrig kommer fram någonstans. Man behöver inte komma fram till någonting, men att bara få den på papper, så är det som att hjärnan kan vila, och så kommer den fram till saker när man inte aktivt tänker på det. Alltså det är så himla... Bara få ut ur systemet lite grann. Liksom. Och det där, och det jag gjorde också under 1-2 år, något sånt där, att varje kväll så skrev jag tacksamhetsdagbok till exempel. Att så här, idag så, ja men du vet, då försökte alltid tänka på 3 grejer, men det var okej om det var en sak. Det gör ingenting om det är 10, det har ju varit en jättebra dag. Och det kan vara så liksom. jäkla liten grej, det kan vara att du är tacksam för att du hade på din favorittröja, eller att du åt en god macka till frukost, eller att det var sol ute. Liksom. Och jag tror att det där är så viktigt. Det är som att leta glimmers, det är liksom, det är det är samma process. Och det där är någonting som jag fattar är så svårt. Eller jag tyckte det var jättesvårt när jag var deprimerad och man bara har massa negativa tankar och folk säger så här, men du har så mycket att vara tacksam för. Jag ville bara skrika ansikte på dem att jag har ingenting att vara tacksam. Du fattar inte hur dåligt jag mår. Jag vill bara dö. Jag hatar liksom. Jag vill inte leva. Du fattar. Alltså, du förstår inte. Det var väldigt mycket så. Du fattar inte hur det känns. Du kan inte säga till mig att jag ska vara tacksam. Liksom. Jag blir nästan arg ibland. Det är så frustrerande så jag fattar att det är svårt. Men på andra sidan när man har praktiserat det så är det som att man förstår det, verkligen, att det funkar.
Ja. Att vara tacksam och att hjälpa andra kan också vara en sån grej. Ja, verkligen. Som är väldigt Och terapeutisk. också då tänker jag typ så här, igen, i båda de grejerna, att också sluta värdera hur bra, alltså till exempel då, du sa det kan vara en liten grej, det här, ja men så här, sluta värdera då att så här, varför skulle du inte kunna få vara tacksam för en god macka? Ja. Eller varför skulle du inte kunna få vara glad för att du höll upp dörren åt någon? Ja. Eller alltså, så här, jag tror att det där är också en sån där viktig del i, återigen det här med att vi liksom lägger värderingar i, vi måste liksom så här, det måste vara skala. något dramatiskt för att jag ska kunna, det ska vara värt att skriva ner, det måste vara att jag har blivit promoted på jobbet eller ja men alltså. Typ, alltså vilket är såhär, det är ju liksom såhär, vad säger man, också när man möter, det finns ju lite såhär, man pratar om till exempel varför drogproblematik är så svårt det här, för att du såklart då av drogerna får en high, alltså du blir liksom bokstavligen hög på livet och att det är svårt att hitta den känslan i andra grejer. Och där värderar vi ju ändå, man kan få den känslan när man gifter sig eller blir förlovad. Du kan få den när du så här, föder barn. Du kan få den när du får en riktigt bra befordran och så vidare. Och då värderar vi att det är sånt du ska vara tacksam för det är liksom stora viktiga grejer. Och så glömmer vi hur betydelsefullt det är med alla de här andra, egentligen inte små sakerna. Jag kan vara tacksam idag för, som vi sa i början, det är egentligen en jättestor grej att vara tacksam för att jag inte blev förlamad. Jag kan vara tacksam idag för att jag bara har ont i ryggen. Ja. Alltså det här att skifta det där tankesättet. Det är jättesvårt när du mår som sämst, men om du övar det i övre tid i livet så kommer det kunna hjälpa dig extremt mycket. Ja, och det gör det så mycket lättare att inte falla ner i det där hålet när man har de här dåliga dagarna. För att hjärnan fortfarande kommer leta efter de här tecknen på det du faktiskt uppskattar i livet. Och om man nu ska prata om syfte och mening och liksom det vi vill uppnå med att, så här, att då gifta sig eller att få de här stora ögonblicken i livet, det man söker då är ju lycka hela tiden egentligen. Ja. Om man då kan hitta de ögonblicken av lycka i vardagen så har man ju vunnit och lever sitt syfte med livet hela tiden. Så att kan man verkligen öva sin hjärna till att känna tacksamhet för de mest vardagliga sakerna så har man ju knäckt koden. Liksom. De är ju fuckat systemet, tänkte jag säga. Och jag tycker också att det är också viktigt att poängtera då att om vi bara sätter, vi låtsas en sån grej då, man gifter sig, det är liksom min största lycka jag känt hela livet. Om jag också verkligen sätter det på en sån pedestal och det här går åt skogen, betyder det att jag då har tappat typ så här, syftet med min lycka i livet? Ja. Alltså, ska det då innebära att det finns ingenting annat som kan göra mig lycklig? Att, vi måste ju också förstå att, nu säger inte jag, du ska vara jättelycklig över det, självklart. Alltså, det är en jättefin grej. Men att också då förstå varför den här vardagslyckan är så extremt viktig. För att både kanske kunna upprätthålla lyckan i, vi säger då äktenskapet som nu är det vi jämför med. Men också generellt för att bara så här, livet är så himla långt. Om jag ska ha 3 grejer som ska vara mina lyckoämnen, stora grejer, all annan tid då liksom. Det är väldigt mycket tomrum som bara man ska ta sig igenom då för de här en dag av lycka. Och så det blir väldigt mycket press på den dagen då, liksom att det ska leva upp till det här meningen med livet, de här milstolparna. Så. Ja, det också. Ja, och det är inte så jätteschysst heller mot partnern kanske. Nej, om man nu pratar om just giftermål, men det kan verkligen vara allt möjligt. Vad som helst, ja. Exakt. Eller typ den grejen, och du förlorar jobbet. De går i konkurs. Då är det jättebra om du har kunnat uppleva din all time high den gången. Fantastiskt. Men det är också bra om du har andra grejer att vara liksom tacksam för runt omkring. Avslutningsvis för det här avsnittet kunna säga att med det vi har pratat om idag, att se personlig utveckling som en resa. Det är okej att du förändras. Vi blir inte klara och det är helt okej. Men ta med det här då med att öva tacksamhet, hitta dina glimmer och någonstans också försöka kan jag identitetsskapa mig själv i något som inte behöver vara så externt. Så att jag liksom kan få känna att jag är värdefull och bra för den jag är och inte bara det jag gör. Liksom. Ja. Mina slutord så skulle jag vilja lägga till en sak som vi gick in på lite kort.
just att när man känner att man dömer andra personer eller kanske känner en initial, jag tycker inte om det här med den här personen, eller att ofta så är det osäkerheter hos oss själva som vi inte gillar hos andra. Så om jag inte gillar någon speciell egenskap med mig själv, så kanske jag projicerar det på någon annan, som du pratade om tidigare med projiceringar som du har fått kommentarer i streamen angående hälsa, och att älskar vi oss själva eller accepterar oss själva och jobbar på att så här, inte trycka undan och ogilla saker med oss själva. Man behöver inte älska allt, men liksom acceptans och tacksamhet för det man har i livet, så kommer man också märka att man börjar tycka om andra människor mer och är mer icke-dömande. Liksom det föder väldigt mycket så positiva ringar på vattnet om man försöker att inte ha en så här okritisk blick till att man bara inte tycker om vissa personer eller vissa egenskaper eller vara dömande, utan att ha ett öppet sinne och ifrågasätta dig själv, i alla fall minst lika ofta som du ifrågasätter andra kanske. Jätteviktigt, alltså verkligen jätteviktigt. Alltså det, jag håller bara med. Ja, fint. Men ni får jättegärna höra av er till oss på vår mejl hhpodcastmedia@gmail.com eller på vår Instagram. Soapy heter jag med 0. Amanda Hage heter jag med 2 A i Hage. Så det är bara att skicka DM eller mejl, så läser vi jättegärna upp fler meddelanden i podden nästa vecka. Tack snälla för att ni har lyssnat. Tack för att ni har lyssnat.